Det har varit faktiskt ganska häpnadsväckande från Vänsterpartiets ledning att man delvis inte tagit avstånd från när deras egna ungdomsförbund har saboterat valaffischer. Vi har ju sett det, alltså inte bara Amine som har drabbats, som är en av, så att säga, som är en partivän till dem, utan även moderata valaffischer har saboterats och tagits ner av vänsterpartister. Och särskilt Ung Vänster då, ungdomsförbundet. Och då tycker jag att... Och det ska vi säga är olagligt. Det är olagligt, det är skadegörelse. Det är skadegörelse och jag tycker man kan vara schysst när jag ser S-valaffischer när vi är uppe och fräschar upp våra och ser dem nedrivna, då är det självklart att man ställer upp dem. För det är för fula stan också. Och sen, jag tror i slutändan så uppskattar folk att vi tar hand om varandra och tar hand om vår demokrati. Så jag tycker det har varit ett ganska fult inslag i valrörelsen när man bara... Och också, man vinner inget på att göra det. Man vinner ingenting på att sabotera någon annans valaffisch.